med lite fler gäster. Vem har vi här då? Kom, Oscar! Hej! Hej! Jag säger grattis till dig också. Ja, men tack. Kämpe. Ja. Tack. Hur var det där att sitta i greenroom? Nej, men det var... Jag var såklart väldigt nervös, men jag har ju sagt hela veckan att jag är otroligt nöjd med att vara här. Så att det här resultatet, det är liksom över mina förväntningar. Och när jag hade vunnit internationella juryn, så kände jag att nu får vad som helst hända. Och sen så fick jag liksom äran att få så många svenska folkets röster. Och det var magiskt. Skåne vinner igen på flygplan. Ja. Man kan säga att det går ganska bra för Skåne. Man till från Exa Ade, Sanna Nilsen, Måns Zelmerlöw och nu Frans. Ja, det stämmer. Det är magiskt. Hur är det? Är du besviken någonstans ändå? Nej, jag tror inte det. Jag tror att den känslan jag har är nog endast på grund av någon form av urladdning som sker. Ja. Den är så jävla stor. Men jag är så nöjd och glad. Jag vill bara festa med alla som jag har jobbat med. Och jag unnar Frans all lycka. Jag tycker han är grym. Han är otrolig. Vad gillar du låten? Jag älskar låten. Varför? Jag tycker Frans har varit otroligt... Hans låt är en sån här låt som jag skulle få skicka till mig och tänka, bra låt, men jag skulle aldrig någonsin skicka in det till Melodifestivalen, för det kommer aldrig funka. Mm. Och sen fungerar det här så jävla bra. Det visar bara på att vi går framåt. Det är jävligt skönt att se. Liksom. En ung och pigg tävling har det varit här. Då 6 debutanter ikväll. Ja, jävlar. Ja. Jag är ju gammal. Nej, det är du inte. Nej, det är jag inte. Men du har framfört en viktig låt för dig själv och du har gjort med den äran. Tack och grattis, Oscar. Tusen tack.